Hej, prolog. Nu står vi här igen. Krigshjärta 9. Vi har inte en trailer idag. Vi har en hel trailervisning. Den kan ni komma på lite senare idag, klockan 5. Då har vi popcorn. Men Krigshjärta 9. Det är ett stridslive i low fantasy setting. Det utspelar sig den 22 till 28 juli utanför Almnäs i Södertälje. Vad handlar det här livet om? Det är två stridande sidor i ett oöverblickligt krig. Vi har förbundet Cordovien som är kollektivism, nationalism och paranoia. Gillet, mångfald, tävlan och hänsynslöshet. Vilken sida väljer ni? Det som är speciellt med den här gången, det kommer att vara en fredsfest. En kväll så kommer båda sidorna att spendera den tillsammans under fred. Vi offer vet att det här kommer ju inte vara men in live, så jo, nu är det fred. Och det här hoppas vi kunna öka kontaktytorna för spel mellan sidorna. Och vi vill visa på det humana och det mänskliga i en sån här konflikt. Vi är bara människor. Vi spelar med våra vänner. Vi har också en hel del saker som främjar nya till kampanjen. För vi vill att fler personer ska testa på att spela i Krigshjärta. Vi har en fadderförmedling. Vi har billiga biljetter för de som inte har liveat i kampanjen tidigare. Och vi som arrangörsgrupp kan såklart hjälpa till att hitta en bra grupp för er och spela med också. Och som sagt, vi spelar med våra vänner snarare än att tävla mot varandra. Men in live så är vi ju inte alltid vänner, eller hur? Ja. Här skulle det vara en liten text. Den verkar ha fallit bort. Men här ska det också stå krigshjärta9.se. Förlåt. Tack. Jag läser och tittar här samtidigt. KH9.se. Kom gärna på våra programpunkter och prata med oss. Vi har en KH på 30 minuter där vi kommer gå igenom allt. Som ni behöver veta, klockan 2 i Elektra och även trailervisning som sagt. Med popcorn klockan 5. Välkomna.